Tack för att vi kommer hit och jättekul att det är så många här. Nu är det så att jag är ekonomichef, så jag är inte den som normalt står och håller såna här föredrag. Så ni får ha lite överseende med att jag inte är lika samma virtuos som föregående talare här när det gäller mitt ämne. Men det här är produkten som jag ska prata om. Det är alltså ett artificiellt hjärta. Jag inser ju här att kontrasten till, nu brusar det mycket här ska vi säga, så. Kontrasten till föregående produkt är total på många sätt, vilket gör det kul. Vi ska se här om vi ska gå vidare. Jag tänkte mig så här då, att först en liten introduktion. Vi ska titta lite på marknaden och sen ska vi titta på vår produkt och företag och sen ska vi prata lite grann om vägen framåt. Okej, nu bytte den själv här, det gör inte så mycket då. Lite kort historik. Företaget grundades 2007 av en läkare från Västerås, Asad Najar, som är egentligen urolog. Nu får jag ursäkta om jag säger fel här, men så det här är lite så här hobbygrej som man kom på då, som har blivit en fantastisk produkt. Vi är listade på First North. Vi har kontoret i Västerås. Vi har även lite verksamhet i Stockholm, bland annat på Karolinska, Blodlabbet. Och vi har också viss verksamhet i Australien sedan februari i år ungefär. Vi är 12 anställda och sen har vi ett antal då forskare och läkare och annat folk knutna till oss. Jag ska säga, vi drar det här väldigt kort bara då. Ina Laura, vår vd, är den som egentligen skulle ha presenterat idag. Men hon har sjuka barn så att jag fick hoppa in. Hennes spetskompetens är inom blodanalys, ska vi säga då. Thomas har jobbat tidigare med Reinhardt, tysk produkt. Så han är enormt kompetent inom området hjärtpumpar. Martin Cook, likadant. Väldigt, väldigt bra och erfaren person inom området. Själv har jag ingen erfarenhet inom det här området, men jag har jobbat inom industrin, främst inom ABB och nuvarande Hitachi Energy. Vår styrelse besitter också stor kompetens inom diverse områden. Framförallt skulle jag säga då Oliver Voigt när det gäller hjärtpumpar. Då har lång erfarenhet av Syncardia. Solveig Bergström är faktiskt här idag. Jag vet inte riktigt var hon... Där sitter du, precis. Så att, jag fick lite moraliskt stöd här. Vi hoppar vidare. Sen vet inte jag om den här presentationen kanske distribueras vid intresse. Då, så att då behöver vi inte gå igenom alla detaljer då. Vi tar lite kort om marknaden. Det här är ju också, precis som föregående prostatacancer, så är ju hjärtsvikt ett ökande problem, tyvärr. Bra för oss och vår produkt, men det är ju inte särskilt rolig läsning. Nu ska vi se. Så ungefär då, det finns väl inga exakta siffror på det här, men 64 miljoner människor per år drabbas av hjärtsvikt i olika stadier. Till skillnad från prostatacancer så är dödligheten oerhört hög, vilket är hemskt. Och det stora problemet som vi vill adressera här, det är ju att det finns en väldig brist på hjärtan för transplantation när man väl kommer till det stadiet. Vi ska säga, det här är liksom då att när man börjar få problem så kan man då bota det mesta med olika former av läkemedel. När inte det hjälper, då kan man få en pacemaker. Sen går det så att säga vidare då. Man kan få en hjärtassistent tror det heter då, som hjälper hjärtats vänstra sida. Sen infaller tyvärr då ett stadie där båda sidor kollapsar och då är man här där vi vill vara då så att säga då. Det är den patientgruppen vi ska hjälpa, där hjärtat har fallerat helt. Och
Så att säga, varför gör vi det här då? Jo, det är för att det finns inte tillräckligt med naturliga organ och det kommer aldrig finnas heller, tyvärr. Så att det vi vill göra här då, det är liksom att det finns två produkter ska vi säga på marknaden idag. Vi vill göra en som är en vidareutveckling skulle vi kunna säga då, där vi egentligen imiterar det naturliga hjärtat. Vi ska titta på det alldeles strax här. Marknaden lite grann först då. Marknaden är enorm. Om man tittar här framförallt då så det utförs ungefär 130 operationer idag. Och man estimerar behovet till 130,000 knappt då. Så att det finns ett jättegap här och vi har ju ambitionen att ta en del av det här. Jag har inget som helst vad ska vi säga, förväntan att vi ska ta hela den här kakan, men jag hoppas att vi kan ta en stor del av den. Vi ska titta på produkten lite grann. Vad krävs då för att ta fram en sån här produkt? En viktig faktor är påverkan den har på blodvärden. För är den så att säga aggressiv mot blodet, då kan det bli proppar och annat elände. Den måste också interagera med befintliga organ. Den ska vara enkel, alltså enkel, en hjärttransplantation är inte enkel, men i relativa termer så ska det vara enkel att implantera då. Sen vill man ju också då att man ska kunna ha ett något sån här normalt liv. Man ska alltså inte vara sängliggande resten av sitt liv, utan gå ut och gå och så vidare då. Springa maraton kanske inte. Om vi tittar på våra konkurrenter där, så är det framförallt Syncardia. Den har ju funnits länge på marknaden då. Finns dock inte i Europa. Carmat är en fransk produkt som håller på att utvecklas nu. De har kommit långt. De ligger väl 4-5 år före oss. Så det är egentligen de som vi har som referenspunkt. Bivacor, australiensisk produkt. Också en referens till oss, ligger lite före i tid. Det vi tittar på här framför allt då, det är ju att kunna reducera vikten och storleken på pumpen. Så vi anser vara viktiga faktorer förutom allt annat som är självklart. Va? Här ska vi titta på hur det funkar. Nu ska vi se om man kan få det här att fungera så. Till vänster har vi då ett naturligt hjärta. Man ser hur det pumpar. De har en höger och vänster kammare. Och det vi gör är att vi egentligen får ett exakt lika flöde som ett naturligt hjärta. Och det här är den enda produkten som byggs på det här sättet. Det är komplext, men det ger stora fördelar på när det kommer till blodvärden och annat. Det här kan ni titta längre på sen om ni vill. Vi hoppar vidare. Ska vi se. Så. Lite kort då. Vi är ju såklart inte ensamma i vårt lilla företag på 12 personer. Så att, vi jobbar mycket med Karolinska institutet när det gäller blodanalys. Använder deras blodlab och deras expertis. Berlin Heart är ett välrenommerat företag inom hjärtpumpsbranschen och andra produkter. Och de tar fram membranen, det som har kontakt med blodet till vår pump. Då. KU Löwen och University of Bath håller på med olika typer av simuleringar och analyser av styrning av pumpen framför allt. Sen har vi faktiskt ett jättespännande projekt tillsammans med KTH. Där man tar fram, nu vet jag inte, nu syns det här lite dåligt kanske då. Men det är en testrigg för bland annat hjärtpumpar då. Som simulerar egentligen en människokropp då. Den är helt sprillans ny och är under utveckling. Mycket spännande. Det blir faktiskt den första i Sverige. Lite kort då om
Det blir lite många bilder här, men vi jobbar ju då med ett antal olika områden inom verifiering av produkten då. Jag tänker faktiskt inte gå in på det här, för jag är så himla dålig på alla områden. Alltså ni får läsa på själva. Lite kort, vi har 8 patentfamiljer som då berör olika delar av våran produkt. Sen ska jag tänka, det här tycker jag är lite mer av mitt område. Vad gjorde vi under 2022 nu, som var ett ganska, eller väldigt spännande år? Jag fick bara vara med i halva året ungefär då, men summa summarum så ska vi säga att vi har fått 2 stycken väldigt intressanta bidrag, bland annat tillsammans med Berlin Heart, för att ta fram nya varianter på membran via Eurostars då. Sen hade vi, ska vi se, vad har vi den andra? Den har vi här, det är med KTH, där vi tar fram hybridsimulatorn. Vi startade upp i Australien. Mycket roligt. Och anledningen till det är såklart att det finns ett företag där som heter Hydrix, som är världsbäst på kontrollsystem för stå i vägen. Kontrollsystem till den här typen av produkter. Så att det vi gör nu är att utveckla nästa generation av implanterbar elektronik, som sen ska sitta då i den slutgiltiga versionen av det här. Sen kan vi säga att det här är också ett område som vi nyligen kommunicerade. Och vi har kört en serie med djurförsök. Och det har varit väldigt framgångsrikt. Det är trots allt där man lär sig på riktigt. Sprakar mycket när jag pratar. Så att vi släppte ganska nyligen ett PM då, när vi talade om resultatet av det här, och vi har kommit långt skulle jag säga. Vi är inte klara än, men vi jobbar på. Vi har också använt Almi genom åren här, och senast så beviljades ett nytt lån då, för att de är, jag måste säga att de är fantastiska när det gäller att stödja mindre företag. Så det är kul att de ville vara med även den här gången. Det här är ju inte min paradgren, patent. Så att, nej, jag kan faktiskt inte ge några detaljer om det här, tyvärr. Vill du ha detaljer kring det så kan vi fixa det, inga problem. Om vi fortsätter då med djurförsök då, så det sista, eller det vi har uppnått nu med den här sista serien vi har kört då, är ju då 4 dagars överlevnadstid jämfört med 1 dag tidigare. Så att vi gjorde ett jättekliv framåt nu under hösten. Samtidigt som blodvärdena har blivit väldigt, väldigt bra, vilket är extremt viktigt. Det finns inga tecken på blodproppar och såna här saker. Tiden för operationen har minskat stadigt. Vi lär oss, och samtidigt som kirurgerna lär sig såklart. Och vi har den volymen som är önskvärd. Nu en fråga, hur lång tid är det kvar? 1 minut, oj. Det var väldigt kort. Kan man få lite bonustid? Lite kort, då får jag fatta mig väldigt kort så får ni läsa på själva sen. Det vi gör nu då, att vi är ju i den prekliniska fasen. Det är därav att vi håller på med djurförsök då. Och för att ta oss till den kliniska fasen, som är vårt mål nu under att komma dit 2024, så behöver vi då fortsätta med blodtester. Vi behöver då ytterligare jobba med det här området, djurförsök. Och vi ska göra uthållighetstester, som det heter, på våra pumpar. Så att det här är lite övergripande då. Vi ska nu ta oss till klinisk fas. Det är första skedet. Och det blir, vi kommer att jobba först mot EU, men även parallellt med USA. Men det kommer att ta lite längre tid. Så 2024 ska vi kliva in i klinisk fas. Och då är det ett jättejobb att ta sig igenom den, såklart. Och
Det är målet nu är att komma ut med produkten 25-26. Svårt att säga exakt när. Det beror ju såklart på hur testerna går och allting sånt då. Det där kan vi ta sen. Vi har ju såklart flera produkter som kommer vidare efter den här då. Så här, vår första här. Framförallt för manliga patienter. Sen ska vi utveckla en kvinnlig variant, en mindre. Sen nästa generation då kommer vi att ta bort kabeln som kommer ut via kroppen så att den ska bli sladdlös överföring då. Sen finns det lite andra intressanta produkter längre ner efter tidslinjen. Nu tack så äntligen till frågorna här.